Alltså dyslektiker finns överallt på alla utbildningar så. Men här märker jag att de är ju duktiga på att ha sett sina styrkor eller använda sig av dem. De är, många av dem är ju i en väldigt bra miljö och det handlar ju inte om att många har sökt sig hit för att man är dålig på att läsa och skriva, utan det handlar om att det här är mycket, många har det här som sitt sätt liksom så. Alltså när jag träffar studenter, ja, men mycket har man väl upplevt att vissa saker kring text, att många känner sig missuppfattade från lärare ibland. Och ibland är lärare lite snäva kanske i sitt tänk, hur man visar kunskap och hur man tar till sig kunskap och så. Så att ibland kan det bli sådana krockar liksom, att man har känt sig missuppfattad eller så. Du fick ju fylla i en typ av kompetenskarta, kan man ju kalla det för. Ja, det är som ställer till det, eller vad man ska säga, mest. Mm. Att läsa på tid, just också när man går på universitetet och man får någon sån här litteratur som man ska läsa kanske på en vecka, det kan vara ganska tufft om man inte får reda på så i förtid. Och läsa högt för andra tycker jag är väldigt jobbigt också, för då får man som en press på sig också att det ska bli helt rätt. Och det går ju lite långsamt och ja, det är liksom inte skönt att läsa högt helt enkelt. Hur vi tar till oss en text, det spelar ju egentligen ingen roll. Nej. Bara vi gör det och vi når samma mål. Liksom. Så ja, att det är ju jätteroligt att följa din utveckling i hur du har förändrat ditt synsätt. Att liksom värdera olika. Att, men det är helt okej att lyssna och det blir lika bra. Ja. Många är medvetna om att ja, men jag är duktig på det här, jag är duktig på ja, men man är kreativ och man är liksom olika. Så. Men sen har man kanske inte tänkt på att det hör ihop liksom, med hur man fungerar. Och en del tror kanske att det bara är en slump att man var duktig på just den där grejen. Eller så tror man att alla kanske var det. Eller liksom så. Så att det sambandet, det blir ofta nytt. För det kanske man inte har tänkt på innan eller har varit så insatt i. Tack så mycket. Jättebra. Ja. Tack så mycket. Slip inside the eye of your mind. Don't you know you might find. Den frustrationen känner ju också studenterna. Så, eller det har jag många som har sagt att man fick lära sig det här nu eller att det kommer nu. Liksom. Mitt jobb är inte bara att träffa studenter utan framförallt handlar det om hur skolan och utbildningen ser ut. Liksom. Så att det är där det stora jobbet ligger, att bredda hur vi jobbar och att man måste få jobba på sina sätt redan från början.